Hej, jag heter Kirsten Rasmus Grön och är forskare på CERTEC. Flera av våra projekt handlar om att öka människors välbefinnande och uppmuntra till motion eller rörelse. Jag ska berätta lite grann om vårt projekt GAMEA. Det som kallas för Exergames eller mobila rörelsespel har funnits i cirka 10 år. Det verkar som att sådana spel kan uppmuntra till ökad träning. Ett känt exempel är Pokémon Go. Spelet släpptes 2016 och spelas fortfarande av väldigt många människor världen över. En nackdel med konventionella spel som till exempel Pokémon Go är att de inte är så tillgängliga. Ofta krävs finmotorik för att styra saker på skärmen. Ett annat problem är att spelaren kan behöva gå långa sträckor för att låsa upp prestationer eller att nå särskilda mål. Spelen kan också vara visuellt röriga och ha komplicerade regler. I GAMEA var vårt mål i projektet att utforska och designa spel som var tillgängliga för barn med begränsad rörlighet, samtidigt som de var motiverande, roliga och inkluderande. Jag kommer nu att visa en video som visar några olika klipp av spelet. Observera hur det första spelet med molnen uppmuntrar till att ta något steg fram och tillbaka, medan spelet med insekterna bara kräver att spelaren rör armarna upp och ner och i sidled. I det sista klippet visas ett barn som testar en tidig version av molnspelet. En till. Jag har mycket alltid stå sig. Yay! 2! Vad kan jag göra? Yay! Jag har 5! Där är det! Fick du det? Som visas i videon så är figurerna i spelet liksom överlagrade på kamerabilden. Det kallas AR, Augmented Reality, eller förstärkt verklighet på svenska. Molnen eller insekterna syns alltså med en naturlig bakgrund. Barnen behöver inte trycka på några knappar eller på skärmen för att spela. Om de kommer tillräckligt nära molnen så fångas de automatiskt. Om spelaren håller mobilen stilla och siktar på en insekt tillräckligt länge så kommer den att skjutas ner. Vi gjorde flera försök med lösningar för hur stora spelområden som var lagom och hur man kunde ställa in dem på ett enkelt sätt. Vi började med detaljerade inställningar, men till slut så blev det fasta områden. För molnspelet så blev det 4 områden, vars inställningssymboler visas i den nedre bilden. I den första så sprids molnen ut framför spelaren på en armlängds avstånd ungefär. I den andra framför spelaren på ett lite längre avstånd, vilket kräver att man kanske reser sig upp eller förflyttar sig något. I det tredje så sprids molnen ut runt om spelaren, så spelaren måste vända sig om. I det fjärde så är molnen upp till några meter bort och runt om spelaren. Ett annat spel i sviten är ett så kallat platsbaserat spel. Målet är att fånga så många stjärnor som möjligt genom att gå korta promenader. Det är möjligt att ställa in tätheten av stjärnor, avståndsnivån och om spelaren behöver trycka på skärmen eller inte för att fånga stjärnorna. Hela projektet var kort, bara ett år.
Men eftersom vi hade användarorganisationer med i projektgruppen så var vi ganska säkra på att vi kunde involvera målgruppen under hela tiden. Vi hade inledande möten där vi visade våra idéer i form av enkla appar och vi genomförde intervjuer. Efter projektets första halva så kunde vi inte längre ha träffar med barnen på grund av covid-19. Det innebar att vi inte längre kunde jobba nära målgruppen och låta dem testa ofta och ge synpunkter på det sätt som vi hade planerat. Mot slutet av projektet så genomfördes en utvärdering av det nästan färdigställda spelet. Vi skickade ut instruktioner till deltagarna och de fick installera på egen hand. Vi bad dem också att svara på frågor om sina upplevelser av spelen. Sedan gjordes en strukturerad genomgång av spelet med hjälp av en checklista för tillgängliga spel. Vissa resultat var lovande. Till exempel tyckte deltagarna att det var lätt att förstå vad de skulle göra i spelen. Genomgången med checklistan visade på många kvaliteter som många andra mobila rörelsespel inte har. Till exempel att spelen inte krävde lika mycket finmotorik och hade ett flertal inställningar för olika svårighetsgrader. Tyvärr så fick flera deltagare tekniska problem. Det platsbaserade spelet med stjärnorna gick inte att starta. Och eftersom vi befann oss i Lund och testarna på andra platser i landet så var det svårt att ta reda på varför. Vi fick också en del kommentarer som nog berodde på att spelet vid testtillfället saknade den inramande berättelsen och den slutliga ljuddesignen. Det var dessutom svårt att rekrytera rätt åldersgrupp, vilket fick till följd att endast ett barn deltog i testet som bestod av totalt 8 personer. Resten var 3 ungdomar mellan 13 och 18 år och 4 vuxna. Ytterligare tester skulle därför behöva genomföras för att ta reda på hur det slutliga spelet upplevs av målgruppen. Spelet som med sin inramande berättelse heter Plant Aliens finns att ladda ner och testa. Lite mer information finns att hitta på projektets Facebook-sida. Projektgruppen bestod av medarbetare från DoFi, Funkibator, FUB, Musik i Syd, Skånes universitetssjukhus och Lunds universitet. Tack för att du har lyssnat!